Ja, jag har bjudit hit Mattias Kristiansson som är vegetarisk eller vegan till och med. Kock, va? Gjorde du en skillnad där? Ja, gud. Det är jätteskillnad. Då måste du berätta för alla som inte hänger med. Vegetariskt tror jag alla förstår vad det är. Precis. Vad är vegan då? Vegan är inga djurprodukter alls. Inga... Så det är inget kött, ingen fisk, och inga kycklingar, och inga ägg och ingen mjölk. Smör? Nej. Nej. Det är mjölk. Utan Nej. Det är gröna grejer, kan man väl säga. Och då, du är aktuell med en bok som heter Vego. Det har blivit så stort. Men det är helt galet. Bara senaste åren. Ja, det är jättekul. Men du, vi måste börja med det som ni är mest hypade nu. Matcha-te. Ja. Vad är det? Vi ska ta en bild på det här. Precis. Illgröna pulvret där. Galet grönt pulver, och det är grönt te som man mal ner hela bladen. Så det blir väldigt, väldigt koncentrerat. Från Japan. Mm. Anders, till och med att det kom från Kina från början, men det är väldigt, japaner använder det väldigt mycket i sina teceremonier och sådär. Men det är fullt med antioxidanter, vilket är bra för oss. Man går ner i vikt, man får bättre blodvärden, det var hur mycket grejer som helst. Precis. Och så kan man ju undersöka, kan man undra om... Det är kul, om... men det är en jättekul grej ju. Och jag tycker man blir lite lugn av det. Man blir lugn. Det är antioxidanter, det, är ju bra, vi får tro på smaka. Det. Smaka. Nu är det så här att du har blandat det med något annat spännande. Pistagemjölk? Pistage och matcha är jättegott ihop, så jag gjorde pistagemjölk. Och sen teet i sig smakar ju grönt te. Hö, skulle jag säga. Och lite alger, jag tycker lite alger. Hav, man får tänka så blir det bättre. Men det är ju då supernyttigt, så det är därför man dricker det. Nu dricker du upp hela koppen. Ja, jag ska göra det. Men det är väldigt fylligt, och det beror ju på pistagemjölken. Precis. Men hur gör du den? Kan du berätta det? Blötlägg 2 dl pistagenötter över natten. Sen häller du av vattnet, på med 1 liter vatten och mixa. Sen är det bara sila. Så blir det pistagemjölk. Ja, det... jättegott. Ja, men det var gott, det var lite tjockt sådär. Och sen matcha är väldigt mycket så här raw food-kulturen som använder det. Jag som har bakat väldigt mycket har ju sett mycket bakverk, och det är väldigt hett också. Att man använder matcha i glass och kakao och fyllning och sånt där. Det är lite grön tesmak, för det är inte väldigt koncentrerat. Men det passar väldigt bra med bär. Det här är ju en jättesnygg grej. Det ser ut som en bakelse. Vad är det för något? Det är bara en vanlig rulltårta, men jag har smakat det, smeten med matcha-teet. Vad menar du att det är en söt historia? Ja, precis. Nu har vi ingen kniv här. Vi tar den där gaffeln. Ja. Då måste man ju prova lite. Ja, verkligen. Vad har du i där? Ingen mjöl, ingen ägg. Jo, mjöl har jag. Ja, mjöl har du. Ja. Det kanske du inte äter. Ja. Okay. Berätta, vad är det här? Alltså den sockerkakan är vanlig. Nu har jag inte ägg, men det är väl det enda som saknas. Och så använder jag faktiskt samma pistagemjölk i. Väldigt sött, nästan som såna grekiska bakelser. Ja. Och sen är det en smörkräm, så det kan ju också bidra med. Idag är det ju så att... Nej, inte gluten, och inte det, och inte det, och inte det. Allt med måtta, tänker jag. Eller man måste hitta någon balans, det som funkar bra för dig. Var du inte bra av det, så ät inte det. Nej, det är så enkelt egentligen. Du, det här är ju någonting som är roligt nu när solen jättekul. Börjar komma. Ja, och det är ju groddar, och det är ju också väldigt hett nu. Dels kan man göra det själv, och det är skitbilligt. Och sen är det ju nyttigt också, för att allt det där, liksom alla näringsämnen och vitaminer och mineraler och enzymer och allt sånt där som magen mår bra av. De är väldigt, vad sa du? Koncentrerade i det här. Ja, men det finns ju de här små fröna och baljväxterna och alltihop. Men de är väldigt svåra att ta till sig. Men om man groddar dem så skakar du liv i dem. Det är som embryon och allt är koncentrerat där i början. Ja. Nej, det är jättegott, för att man kan ju ha det till allt. Vissa har ju soppor och smoothies och juicar dem till och med. Jag gillar att ha dem så här på mackor och liknande. För att de är du bara lägger det som ett pålägg på mackor? Ja, jag tycker det är jättegott. Eller i sallad eller till mat. Men om du inte har några smör då, lägger du bara grodda på hårt bröd? Eller vad gör Jag kan ha någon bönröra eller hummus, eller jag kan mjölkfritt smör också om jag vill ha det. Men du, är det svårt att gro? Eller? Det är jätteenkelt. Att man blötlägger sig, det här är ju mungbönor. Blötlägger dem över natten. Och sen så häller du upp dem i en burk. Och sen så har du bara en silo. Sen ställer man dem upp och ner. För tanken är att man vill att vätskan ska rinna ut. Annars kan de mögla. Och så får man inte sluta locket, för då får man ingen luft. Nej, precis. Jag ställer dem på ett galler. Eller så köper man en sån här färdig burk. Så rinner det av sig själv. Och det är också öppet, så det kommer in luft. Och sen sköljer man bara 2-3 gånger om dagen. Och sen efter 3-4 dagar... Det ska man göra. Ja, det ska du göra. Och sen efter 3-4 dagar så
Så man är färdiga? Ja, oj, men det är jätteenkelt. Och det kostar ingenting. Och sen kan du köpa, det finns ju att köpa hur mycket men du, vad är det här för sort? Det är röda linser, de är lite segare i starten. De har inte börjat komma loss. Nej, de har inte börjat. Nej. Men det här är ju alfa-alfa-goda, det känner kanske de flesta till. Mm. Och det är också jätteenkelt att göra själv. Det är bra när man bor inte så stort med trädgård. Om man inte kan sånt. Du är ingen bra på odla annars. Nej, jag kan göra grodda. Här har du, kan du visa exempel på hur du använt groddarna nu? Ja, men här la jag bara på en macka. Jag bara gjorde en liten lins. Mm. Vad är det här nu då? Det här menar du under groddarna? Nej, jag bara blandade lite matvete och matkorn och linser och tahini. Mm. Det var något tahini enkelt. Har jag hemma. Jag vet inte hur jag ska använda det. Det är jättegott ju. Vad är det? Det är sesampasta liksom. Mm. Men du kan ha det i, du kan bara blanda det i sallad och sånt där, blanda med bönor och är det proteiner i tahini eller vad? Ja, det är lite allt möjligt. Mm. Men det är, jag tycker mest att det är gott. Det är det som är hummus och ja. Och då så lägger man groddarna på som en nästan garnering här. För det är en väldigt god konsistens. Det är lite knapet, det är lite tuggmotstånd. Precis. Mm. Ja, och så är det jäkligt gott. Det här ser ut som det är morötter, men det är nog mer i sig. Det är fermenterade morötter. För det är också den nya trenden som kommer tillbaka. Mm. Alla de här grejerna är jättegamla saker som kommer igen. Men fermenterat är det nya också. Och det kan man också göra själv. Vad är fermenterat då? Det är ett finare namn för jäsning. Mm. Som man jäser. Och det finns ju allt med filmer, det är liksom en jäsprodukt. Här har du rödlök till exempel. Ja. Vad händer, hur kommer den smaka när den blir färdig? Den smakar lite jäst. Aha. Men det är en väldigt god smak. Det är inte lika skarp i smaken, eller? Nej, det är inte den där starka löksmaken. Men det är samtidigt som med surkål. Det smakar ju, det har ju den jästa smaken. Som man antingen älskar eller hatar, eller lär sig att älska. Ja, för att det här är ju inte bara att stoppa in surkål i en burk. Det är något som är viktigt här. Salt, va? Salt. Ja, det är salt. Det är alltid salt och vätska. Mm. Som med surkål är det ju man knådar. Nu ska vi se, förbereda som vi är. Mm. Man bara knådar. Man blandar skivad, nu har jag blandat grönkål också och lite savojkål. Men så bara knådar man, knådar. Och sen så, efter ett tag så kommer vätskan ut. Nu ligger den i botten här. Har du salt i där? Yes. Mycket salt, eller? Nej, men det är typ en matsked till 1-2 kilo vitkål. Och är det saltet som tar ur vätskan? Eller har du vätska och sen knådar man ut. Du fyller inte på med vatten? Nej. Man sen knådar man nu. Och sen så bara trycker man ner det i burken. Och sen så täcks det av sin egen vätska. Och här däremot ska man ha tätt slutet lock? Ja, precis. Och det måste vara under vätska. Det måste vara under, nu har jag ett dåligt exempel, men som på löken här. Mm. Så här är ju vatten och salt. Men sen så lägger man en liten påse bara så att det trycks ner under ytan. För annars det ska ligga under vatten eller vätskenivå. Men vätskan kommer från det är vatten. Ja, det här är vatten. Ja. Så det beror på lite vad du gör. Det är samma med syrad gurka som också är lite kul. Så om du inte får ut tillräckligt mycket vätska, då fyller du på med det? Ja, det beror på lite vad det är för grejer man syrar. Det här var ju ett sätt förr i världen som man förvarade. Ja, precis. Och det är jättebra. Ja, jag brukar speciellt lök har jag alltid i min kyl. Mm. För det är jättegott. Mm. Vad är det här du hör? Det är ju kombucha som också alla pratar om. Kombucha? Som är fermenterat te. Det kan man också göra själv. Nu har jag inte gjort den här själv, men man kan göra det själv. Och det är ju en svamp. En kombucha-svamp som sätter igång den här jäsningen. Och var får man tag i den? Du får hitta lite nördar på nätet. Så det är en torkad... den är så här slimy svamp. Det ser ut som en manet. Mm-hmm. Och sen lägger man den i vad då? Man lägger den i te. Aha. Och sen så får det stå och jäsa. Okay. Och sen har man lite socker i så att man liksom... Måste bara lukta på vågen. Nu får jag ett glas här utav Helene. Oj, det är jättestark, vadå? Ingefära? Det här är faktiskt naturell. Men den har är lite det den... Är stark? Ja. Mm. Det luktar någon slags... Men det är bra för magen också. Aha. Jag får lite ont av den, men det är ganska stark. Ja, den är stark. Du får ont i magen, men den är bra. Ja, men jag vet, den ska vara jättebra för magen. Så det kan vara jag som är problemet, inte kombuchan. Men det kan du också göra själv. Mm. Jätteenkelt. Det verkar inte så enkelt. Du måste få tag på svampen. Ja, men svampen är problemet. Ja. Sen så bara ge dem fler svampar själv. Liksom. Okay. Så använder du dem. Det här är någonting som fler och fler lockas av. Vad tror du det beror på att det börjar bli så hypat? Men jag tror att folk bara söker nya grejer hela tiden. Och sen så är det lite den grejen att folk vill göra mycket själv. Mm. Vilket jag tycker det märker du att det är en sån trend. Ja, gud. Och det tycker jag är lite härligt. Just att man kan skapa allt det här själv hemma i sin... Men för det är en oerhört färgprakt, ser man ju. Ja. Och jag tror att många vet inte vad man gör med grönkål. Man står och stirrar på de här grejerna. Ja.
i grönsaksdisken. Ah, ja. Och så vet man inte vad ska man göra. Nej, nej. Om du tar hem ett grönkålshuvud, vad gör du sen när du kommer hem? Och hur använder du det bäst? Just, men nu är det savoy. Nej, det där var savoy. Vi tar grönkål. Titta, jag visste inte jag kan, alltså, jag är sån som kan typ antingen bara hacka det och sen massera det med lite olja och salt. Och ha det som en sallad till maten. Men annars gillar jag att steka den. Jag gillar att ha den typ, till det du har spenat till. Mm. Typ ha som fyllning i lasagne och såna grejer. Mm. Jättegott. Och man kan göra det eller i ugnen och man kan rosta det. Ja, chips. Chips, ja. I juice också bra. Ja, men jag brukar juicea det på morgonen. Mm. Vad gör du med det här? Det här är en av mina favoriter. Fänkål. Lite lakrig smak. Ja, precis. Alltså, jag gillar ju att antingen bara steka eller rosta i ugnen länge. Mm. För då, då blir den lite karamelliserad. Men de nya grejerna är dels det här matchatet som man blir en ny människa av. och blanda med och göra sin egen pistagemjölk. Och sen är det de här groddarna. Och fermenterat. Och fermenterat. Och allt det här kan man ju köpa. Ja, det är ju också. Ingen kul. Nej, jag vet, men för de som är lite lata och inte lika duktiga som vi. Mm. Men det låter väl jättebra, och så kan man läsa förstås i din bok. Det här är för lata människor som inte gillar att odla. Kallar du mig lata? Nej, men det tror jag inte. Men det är lite så. Du det är väl ett enkelt sätt att två odla. Två dagar så blir det någonting med kan äta. Ja. Det måste jag säga. Perfekt för barn som vill. Okej. Okay. Tack snälla. Vi ska ta och smaka på det här sen. Tack för att du kom hit. Tack.